I det första hitet, Bonnet, Anders Runekvist, Värnamo. Bonnet 2, David Bergqvist, Jönköping. 3, Nissea Gabriel Ristodor, Växjö. 4, Gabriel Eriksson, Jönköping. 5, Adrian Skogav, Karlsson. 6, August Jansson, Örebro. Och 7, Marcus Manninen från Motala. Förstingarängen här, Gabriel Eriksson, Jönköping, bana 4, 27-18. För bana 5, Adrian Spomar, Karlsson, 29-43. Hit nummer 2. Rasmus Falk, Örebro. 2, Anders Skoglund, Örebro. 3, Inge Geus, Älvsborg. 4, Gustav Askegren, Älvsborg. 5, Anton Hägg, Jönköping. 6, Fabian Lundström, Östersund. 7, Jan Lundqvist, Älvsborg. 8, Lundqvist, Älvsborg. Askegren bana 4, 28,3. Lagsbran bana 6, 28,67. Hit nummer 3. Livsbogård Karlsson, bana 4, 28,44. Bana 5, på Grinning och Jönköping, 29,13. Hit nummer 4. Jönköping, 2 Victor 1 och Jönköping, 3 Sebastian Flores,
Eksjö, 4000 Kristensborg, 15 Stockholm ska man tala. 6 Max Jordbesikt Jönköping, 7 Nathaniel Marks, Örebro och 8 Hovar Nassan Växjö. Och korslinjen efter hit, 50 meter, bana 4, Kristensborg, Kristensborg, 27.51. Bana 6, Max Grobesik, Jönköping, 28.52. Gren 5, 15 finns i flickor, 15.16. Hit 1, bana 1, Malin Westman, Fugge, 2, Nikita Kapron, Fugge, 3, Lavarnas som Vetlanda, 4, Emma Kullberg, Örebro.